Då är det dags för första ronden i Sverigemästarklassen och nu ska vi verkligen få bekänna färg, Stellan, om du kan tippa något bra i år. Ja, förra året gick det ändå ganska bra, vill jag minnas. Vi har ju en lokal tävling nere i Svedala som jag vann i någon klass där i alla fall. Så jag var inte helt ute och turnerade i alla fall denna gången. Så brukar du vara lite djärv också. Du skulle ju kunna lyckas bättre, men då blir ju inte tipsen så speciellt. Nej, man måste ju sticka ut lite ibland, tycker jag. Det är bra. Man ska ju veta nu att det är ju en remiregel här, att man får inte bjuda remi innan drag 40. Exakt. Så det kan ju bli lite färre remier just av den anledningen då, att man måste spela vidare. Så det går inte att bjuda de här snabba remierna. Men det är många intressanta möten imorgon i vart fall. Till exempel juniormästaren från förra året, Johan Östlund, han spelar vit mot Erik Blomqvist. Och det är ett väldigt viktigt parti, tror jag, för Johan Östlund framförallt. Han är säkert väl förberedd nu. Jag tror att han klarar remi i det här partiet. Jag tror att han går ut hårt. Det är en bra start för honom. Ja. Sen har vi då de två, Martin Lokander och Milton Pansar, som jag båda tror kommer att klara sig ganska bra. Det här är väldigt svårt, för Lokander, om han får greppet i öppningen, då kan han vinna. Men det är svårt att få det mot Milton, så jag tippar, trots att det är 40-dagsregel här, så tippar jag att det kommer sluta remi det också. Sen har vi Platon Galperin. Han spelar vit mot Jung Min Seo. Det blir spännande. Ja, och jag måste erkänna att jag inte sett Galperin spela så mycket. Jag ser ju att han har bra resultat. Och han har ju varit i Malmö och vann för något år sedan i Malmö Open. Här får jag gå på att han är stark helt enkelt. Jung Min är ju svårslagen. Absolut, men jag tippar att Galperin vinner det här partiet. Är det inte så, Galperin, han är ju ganska ung, född 03, han är på väg uppåt fortfarande. Ja, yeah, yeah. Och han vann ju en turnering så här, precis. Tjeckien eller något. Det var det kanske. Han var någonstans och vann i alla fall. Det är alltid bra. Sen har vi ju det roliga partiet, tycker jag då. Och det är ju Daniel Semsesan som ska spela vit mot förra årets segrare Sivuk. Och hade detta varit för några år sedan när Daniel var aktiv, då hade han inte förlorat det här partiet. Men nu vet jag inte riktigt vad vi har honom. Så jag tror ändå Sivu kan spela ju väldigt bra förra året i alla fall. Otroligt säkert. Och jag tror Daniel får lite svårt här i första ronden. Han får spela sig i form. Så jag tippar att Sivu vinner det här partiet. Det som var spännande i fjol med Sivu, det var ju att han, det spelade han ju extremt mycket. Och han kom ju från en period med ganska dåligt spel till Helsingborg. Och fick allting bara att stämma och spelade bra. Nu har han ju mycket, mycket högre ranking än han hade förra gången. Verkligen. Så han är ju mer på uppåtgående nu. Till sist har vi då veteranpartiet Tiger Hilla mot Johnny Hector. Och vi pratade precis med Johnny Hector. De har mötts 85 gånger innan genom åren. Och jag vet att den som har vit, han har ett litet övertag i de här inbördesmötena. Jag får ju tippa på statistiken då. Jag får ju tippa att Tiger vinner för att han är vit då. Okay. Men jag håller en tumme för Hector, såklart. Men jag tror att Tiger vinner. Ja, måste vi kanske hålla en tumme för Tiger. Han spelar ju för Växjö, hemmaklubben här. Just det. Så vi får väl hålla på honom. Jag ska ju tjej vara neutral, men Växjö, klubbkamraterna håller på. Ja, ja, precis. På Tiger också. Jag blir inte ledsen om Johnny vinner. Nej, men det är två härliga killar. Ja. Vi får se. Ja, stort tack, Stellan. Nu ska vi bedöma dig. Ja.